Tack, jag är glad att jag får predika lite emellanåt. Vi ska gå till Predikaren, boken i Bibeln efter Ordspråksboken. Den kommer alltså efter Ordspråksboken lite. Obskyr bok kanske, som inte många har läst ens. Jag ska läsa de första två verserna. Själva den här predikan kommer att vara vers 1, kapitel 1, vers 1, men egentligen en introduktion till hela boken och författaren. Men jag läser de två första verserna. Alltså Predikaren 1 och 1. Ord av Predikaren, son till David, kung i Jerusalem. Förgängligt, förgängligt, säger Predikaren. Förgängligt, förgängligt. Allt är förgängligt. Så som sagt ska jag gå igenom Predikaren. Jag vet inte hur många predikningar jag kommer att ha om det, men börjar i alla fall med att introducera själva boken. Som sagt, den är lite okänd, kanske inte så många som känner till den. Och de som känner till och har läst boken tycker att den är svår, de flesta. Han, Predikaren, verkar lite deprimerad eller ångestladdad. Men för mig så har det alltid varit en favoritbok. Om någon frågar mig vad min favoritbok i Bibeln är, så säger jag att i alla fall i Gamla testamentet så är Predikaren min favoritbok. Dels för att det är lite annorlunda och det gillar jag. Och så är den också väldigt realistisk och väldigt brutalt ärlig med livet, vad livet, hur livet är. Och men för många känns det som att den är bara skriven av någon människa som genomgår en kanske en medelålderskris, eller han har existentiell ångest. Den är skriven av en person som verkar veta allt, har haft allting, sett allting. Och så säger han bara att allt är förgängligt och allt är ett jagande efter vind. Allting är lönlöst. Men det är en ytlig läsning, eller man ser bara till vissa delar av vad predikaren säger. Jag tror inte att Predikaren är skriven bara av en människa, utan den är också en människa som är inspirerad av den helige ande. Och att Predikaren, boken, är inte bara en text full med världslig eller mänsklig vishet och depression, utan det är en bok som tillhör vårat rättesnöre, Bibeln, Guds ord. Boken ingår i Tanakh, alltså Torah, Nevi'im och Ketuvim. De hebreiska skrifterna, lagen, profeten och skrifterna. Och det är samma 39 böcker som vi har i våra biblar, Gamla testamentet. Det är samma böcker som Jesus bekräftar när han säger att inte en prick i lagen ska förgå, och att det är skrivet om honom i lagen och profeterna i Lukas 24 och 44-45. När han öppnade upp skrifterna så att de såg vad det handlar om. Och även som Paulus skriver i 2 Timoteus 3 och 16, att hela skriften är utandad av Gud. Och här syftar han på
skrifterna, varav predikaren är en av skrifterna. Och även i andra Petrus brevet 1:20-21, där Petrus säger att ingen profetia i skriften har kommit till genom mänsklig utläggning, utan ledda av den helige ande har människor skrivit ner vad de har fått från Gud. Och bland dessa böcker finner vi predikaren. Så det är alltså inte skrivet av en vanlig människa i medelålderskris, eller en människa med ångest, depression eller existentiell ångest, utan det är Guds ord, och det är en människa som är inspirerad av den helige ande som har skrivit predikaren. Men vem är då författaren till boken Predikaren? Han nämner inte sitt eget namn, han är anonym, men han använder pseudonymen Predikaren. Och han lämnar vissa ledtrådar genom boken. Till exempel i vers 1 i kapitel 1 säger han att han är Davids son. Han är kung i Jerusalem, eller och i vers 12 också att han är kung i Jerusalem över Israel. Vi läser också att han hade makt, berömmelse, rikedom och kvinnor. Om jag läser från kapitel 2, verserna 4-9. Skriver han: jag tog mig an stora projekt, jag byggde hus åt mig, jag planterade vingårdar åt mig, jag anlade trädgårdar och parker åt mig och planterade där alla slags fruktträd. Jag gjorde vattendammar åt mig för att vattna en växande skog av träd. Jag köpte slavar och slavinnor och fick tjänare som fötts i mitt hus. Dessutom hade jag mer boskap av oxar och får än någon före mig i Jerusalem. Jag samlade också silver och guld och skatter från kungar och länder. Jag skaffade mig sångare och sångerskor, och det som är mannens lust, en kvinna, jag kvinnor. Jag blev stor och överträffade alla som varit i Jerusalem före mig. Samtidigt behöll jag min vishet. Och vi ser att den här författaren var någon som var son till David. Han var kung i Jerusalem. Han hade makt, berömmelse, rikedom och kvinnor. Och så hade han stor vishet, som vi läser i 1:16, vers 16. Jag sa i mitt hjärta: se, jag har samlat större vishet än alla som varit i Jerusalem före mig. Mitt hjärta har sett mycket vishet och kunskap. Och om vi går till slutet så får vi en till ledtråd om vem han är. Kapitel 12 och vers 9. För övrigt var predikaren en vis man som ständigt undervisade folket. Han övervägde, utforskade och författade många ordspråk. Så om man kan lite om Bibeln och har läst en del, så förstår man att man kan dra slutsatsen av de här ledtrådarna att detta är kung Salomo som har skrivit predikaren. Då kan vi gå och jämföra. Vi kan se i första kungaboken. Det står just om detta i första kungaboken kapitel 3 och 4. Där man kan jämföra vad som står om Salomo. Om jag läser första kungaboken 3 och 4 till 14.
Där det står om Salomo, kungen, alltså Salomo, begav sig till Gibeon för att offra. Det var den förnämsta offerhöjden och Salomo offrade 1000 brännoffer på altaret där. I Gibeon visade sig Herren för Salomo i en dröm om natten. Gud sa, be mig om det du vill att jag ska ge dig. Och Salomo svarade, du har visat stor nåd mot din tjänare David, min far. Därför att han vandrade inför dig i sanning och rättfärdighet och med ärligt hjärta mot dig. Du bevarade åt honom denna stora nåd och gav honom en son som sitter på hans tron, så som det är idag. Herre min Gud, nu har du gjort din tjänare till kung efter min far David. Men jag är bara en ung man, jag vet varken ut eller in. Din tjänare är här bland ditt folk som du har utvalt. Ett folk så stort och talrikt att det inte kan räknas på grund av sin mängd. Ge din tjänare ett lyhört hjärta så att han kan vara domare för ditt folk och skilja mellan gott och ont. Vem annars kan vara domare för detta ditt stora folk? Det gladde Herren att Salomo bad om detta. Gud sa till honom, eftersom du har bett om detta och inte bett om långt liv, rikedom eller dina fienders liv utan om att kunna förstå vad som är rätt. Därför vill jag göra som du önskar och ge dig ett så vist och förståndigt hjärta att ingen som du har funnits före dig och inte heller ska komma efter dig. Dessutom ger jag dig vad du inte har bett om, nämligen både rikedom och ära så att ingen kung i alla dina dagar ska vara din like. Om du går på mina vägar och håller fast vid mina stadgar och bud, så som din far David gjorde, då ska jag ge dig ett långt liv. Här ser vi att kung Salomo får vishet och han får även, Gud belönar honom med att han ska få rikedom och ära. Vi kan läsa vidare i kapitel 4. Fortfarande i första kungaboken 4 och 20-21 och sedan 26-34. Där står det, Juda och Israel var talrika som sanden vid havet. De åt och drack och var glada. Salomo regerade över alla riken från floden till Filisternas land och ända ner till Egyptens gräns. De förde gåvor till Salomo och tjänade honom så länge han levde. Och sen det är 26 till kapitlet ut. Salomo hade 40 000 stallplatser för sina vagnshästar och 12 000 ridhästar. Och fogdarna sörjde var sin månad för kung Salomos behov och för alla som kom till kung Salomos bord. De lät ingenting fattas. Säden och halmen för hästarna och travarna förde de i tur och ordning till den plats där han uppehöll sig. Gud gav Salomo vishet och mycket stort förstånd och kunskap, så rik som sanden på havets strand. Salomos vishet var större än alla österlänningars vishet och alla egyptiers vishet. Han var visare än alla andra människor, visare än Esraiten Etan och Mahols söner Heman, Kalkol och Darda. Hans namn var känt bland alla hedna folk runt omkring. Han författade 3000 ordspråk och 1005 sånger. Han talade om träden från seden på Libanon till isopen som växer ur väggen. Han talade om fyrfotardjuren, om fåglarna, om kräldjuren och om fiskarna. Från alla folk kom han för att höra Salomos visdom, från jordens alla kungar som hade hört talas om hans vishet. Så som sagt blir det tydligt att det måste ha varit Salomo som skrev också predikaren. Han var Davids son, han var kung i Jerusalem. Han hade makt, berömmelse, rikedom, kvinnor. Han tog många fruar sen. Och han hade en vishet som överträffade alla och han skrev många ordspråk. Anledningen till att jag vill
driva igenom detta att Salomo är författaren. Trots att det är så självklart så finns det en del som argumenterar emot detta. Man vill vara lite mer tveksam. Då menar man att Davids son kan användas på varje ättling till David. Och att han talar om att han har sett många kungar och orättvisor. Och även att språket är lite annorlunda från vad det borde vara under den här tiden. Men detta är egentligen, om man läser predikaren, så ser man att han talar om kungar från utlandet som han känner till. Han känner till hur det ser ut i länder utanför Israel. Han kan hämta in influenser från deras språk i vad han skriver, till exempel. Det kan också vara olika dialekter som det rör sig om. Så att man bortser från att det faktiskt inte alls är så konstigt att Salomo skriver om orättvisor som man ser i världen och om många kungar som man har sett före sig. Och så att de här argumenten mot att det här skulle handla om Salomo håller inte riktigt, men det är många som vill ifrågasätta allting in i till det absurda. Och det finns inom liberal teologi till exempel, där vill man ifrågasätta allting. Man vill underminera detta att man kan veta vem som egentligen skrev de här böckerna i Bibeln, så att man inte måste tro på det. Man måste ifrågasätta allting och vara skeptisk in absurdum. Men slutsatsen, om vi ser till och litar på vad Bibeln säger, så är det Salomo som skrev den här boken någon gång på 900-talet före Kristus. Om vi går till själva och talar om titeln på boken, Predikaren. Det hebreiska ordet är Kohelet, som ungefär betyder församlaren. Och det finns olika tolkningar till detta. Till exempel grekiska Septuaginta har översatt det till Ecclesiastes, som också de engelska biblar har sagt, och även latinska bibeln använder ordet Ecclesiastes. Och då lägger man betoning på att det har att göra med en predikant som predikar för en församling och som någon form av religiös församlare eller religiös ledare, en predikare eller predikant. Och att också ordet kohelet, då menar man, kan vara besläktat med det hebreiska ordet kol som betyder röst. Andra tolkningar av just kohelet kan vara att det handlar om en som samlar ihop. Alltså kommer av hebreiska ordet kahal, för att samla. Så kohelet, det är en person som samlar ihop ord, som samlar ihop formuleringar och som förkunnar de här ordsamlingarna han samlat ihop. Det hebreiska ordet är också femininum. Men det är tydligt att författaren är en man, att det är kung Salomo. Det är en person som hade många kvinnor. En kung, en manlig kung. Och just att ett ord har genus femininum betyder inte att själva personen som ordet används på är en kvinna. Det kan också ha att göra med att vishet, chokma på hebreiska, är ett feminint ord som man har valt att personifiera med ett feminint kohelet ord. Min uppfattning är att det är någon form av samlare, inte att egentligen borde boken inte översättas till predikaren utan till någon form av församlare. En samlare, en person som samlat på vishet, samlat till sig vishet, samlat till sig massa
ägodelar till och med kanske. Som han sedan säger att han har samlat på sig allt detta och så säger han att det är förgängligt alltihop. Kan vara en kombination av båda. Men det är inte helt viktigt vad det egentligen betyder. Vi ser vad boken har för budskap i alla fall. Om jag ska ge en översikt över bokens innehåll här och så förhoppningsvis så hjälper det framöver om vi får en översikt över vad hela boken säger. Och sen går jag igenom mer i detalj, vers efter vers genom boken i kommande predikningar. Om man ska få en överskådlig bild så börjar han med att säga att allt är förgängligt. Och så säger han att han har undersökt och utforskat vishet och kunskap och funnit att det är förgängligt. Han har undersökt glädje och sett att det är förgängligt. Han har undersökt att om man kan skaffa mycket egendom, om man får ut någonting av det, men han har sett att det är också förgängligt. Och sen talar han om hur all möda, allt arbete är lönlöst. Livet är en plåga. Det bästa är att man glädjer sig i allt som Gud ger, gott som ont. Och allt har sin tid att leva, att dö, har sin tid att dömas, har sin tid. Och i den här tiden, i det här livet, får människan både möda och glädje. Under denna tid så prövar Gud människan för att sedan döma henne. Han ger också visa sätt för att minska mödan i arbetet. Om man inte avundas den som det går bättre för. Man hjälps åt. Avundas inte den det går bättre för. Hjälps åt. Ära och frukta Gud. Förvånas inte över orättvisor. Se att arbeta i sig är mer tillfredsställande än att ha mycket pengar. Rikedomar garanterar ingenting. Allting kommer från Gud. Alla ska dö. Var nöjd och glad med det du har. Förbered dig för döden. Orätt vinning korrumperar och slutar illa. Och döden är oundviklig. Du och alla människor är syndare. Livet är orättvist. Men Gud ska skipa rättvisa. Och endast de utvalda har hopp. Njut av livet här och nu, men var beredd inför framtiden, döden, domen och evigheten. Och så har han några avslutande ord till slut. Och vad hela boken lär ut, det är att Gud ska döma alla för vad de har gjort. Det är läran i boken. Om man summerar hela boken i några korta meningar så kan man säga att boken säger detta: möda, glädje, rikedom, fattigdom, vishet, dårskap, allt är förgängligt. Var glad och nöjd med allt som Gud ger dig i livet, gott som ont, men kom ihåg att allt ska förgås, du ska dö och Gud ska döma dig. Ännu mer sammanfattat så ger predikaren själv sin egen sammanfattning av vad han har sagt i slutet i kapitel 12 och 13-14. Där säger han: detta är slutsatsen när allt blivit hört. Här sammanfattar han allt han vill säga. Detta är slutsatsen när allt blivit hört. Frukta Gud och håll hans bud. Det hör alla människor till. Ty Gud ska föra alla gärningar fram i domen med allt som är fördolt, vare sig det är gott eller ont. Så sammanfattningen av bokens lära är alltså att Gud ska döma alla människor för vad de har gjort.
Och det här är det ständiga återkommande temat genom hela boken. Det är också tydligt från 12 och 9. Nej, inte 12 och 9. 11 och 9. Du som är ung, gläd dig i din ungdom. Låt ditt hjärta ha det gott i din ungdoms dagar. Vandra ditt hjärtas vägar, följ det dina ögon ser. Men tänk på att för allt detta kommer Gud att döma dig. Så det här är något han talar om. Gud ska döma alla människor för vad de har gjort. Om vi tar in detta i mindre stycken av att Gud ska döma allt, så kan vi börja med att se vad att han trycker på att allt är förgängligt. Det här är det vanligaste ordet i boken. Allt är förgängligt. Ordet förgängligt förekommer 38 gånger i boken, och det är vanligaste ordet i hela boken. Och det här ordet används i olika bemärkelser genom boken. Det handlar om någonting som förgås, alltså som kommer att försvinna till slut. Det är någonting som passerar, något som går förbi, något som inte alltid kommer att finnas. Han börjar med att säga hur skapelsen är förgänglig i 1 och 5 till 9. Kapitlet. Han talar om hur bara skapelsen går i ett kretslopp. Den leder ingenstans. Allt går i cirklar. Allting är bara samma visa om och om igen. 1 och 5 till 9. Solen går upp och solen går ner och skyndar tillbaka till sin plats där den går upp. Vinden blåser mot söder och vänder mot norr. Den vänder och vänder och börjar sitt kretslopp på nytt. Alla floder rinner ut i havet, men havet blir aldrig fullt. Dit floderna runnit förut rinner de igen. Allt är fullt av möda. Människan kan inte beskriva det. Ögat blir inte mätt av att se. Örat blir inte fullt av att höra. Det som hänt kommer att hända igen. Det som är gjort kommer att göras igen. Det finns inget nytt under solen. Så skapelsen är förgänglig. Den leder ingenstans. Den bara går i cirklar om och om igen. Och även människan som är en del av skapelsen är förgänglig. Själva människan som art är förgänglig. Ser i vers 1 och 4 att släkten kommer och släkten går. Men jorden står evigt kvar. Själva människans som art går i ett kretslopp om och om igen. Släkten kommer, släkter går. Den enskilda människan är bara ett del av det här kretsloppet. Människan dör och blir inte ihågkommen inför nästa släkte eller generation. Som vi ser i vers 11. Ingen minns de som fanns före oss och de som kommer efter oss. Blir inte ihågkomna av de som kommer efter dem. Så människan som art är förgänglig. Och också vad människan gör är förgängligt. Allt hon gör är bara en oändlig möda. 1 och 3. Vad vinner människan med all sin möda när hon strävar under solen? Hon kan inte göra någonting nytt. Verserna 9-10. Det finns inget nytt under solen. Säger man om något, det här är nytt, så har det redan funnits i forna tider före oss. Och ingen kommer att minnas vad hon har gjort. Igen, ingen minns det som fanns före oss. Så människan, vad hon gör är förgängligt. Det leder ingen vart. Alla bara gör samma saker hela tiden. Det är bara att ingen kommer ihåg vad någon har gjort innan. Och så gör de om det igen.
Allt är en oändlig möda. Också människans vishet och kunskap är förgänglig. Och det har predikaren själv erfarit, som man säger i 1:16. Jag sa i mitt hjärta, se, jag har samlat större vishet än alla som varit i Jerusalem före mig. Mitt hjärta har sett mycket vishet och kunskap. Men när jag inriktar mitt hjärta på att lära känna visheten och förstå dumhet och dårskap, då insåg jag att också detta var ett jagande efter vind. Så människans gärningar är förgängliga, jagande efter vind. Människans vishet och kunskap är förgänglig och ett jagande efter vind. Han säger i vers 18 att stor vishet ger stor sorg. Ökad kunskap ger ökad smärta. Ju mer man vet, desto värre ser man och vet man att allting är. Och desto mer plågsamt är det att veta allt. Eller det mesta. Människan kan inte ändra på något. Alltså, vad hon gör är förgängligt. Hon kan inte ändra någonting. Och hon kan inte veta allt. Det som är krokigt kan inte bli rakt. Ingenting går. Hon kan inte ändra allting, det som är krokigt. Och det som saknas kan inte räknas. Och människan är förgänglig, hennes gärningar är förgängliga, allt hon gör är förgängligt, hennes vishet och kunskap är förgänglig. Också glädje och njutningar är förgängliga, säger han i kapitel 2, verserna 1-3. Jag sa i mitt hjärta, kom, jag låter dig pröva glädjen, njut av det goda, men också det var förgängligt. Jag sa om skrattet, det är dårskap. Och om glädjen, vad tjänar det till? Skratt i dårskap, glädjen tjänar ingenting till. Glädje och njutningar är förgängliga. De tjänar ingenting till. Så går han vidare och talar om hur rikedomar är förgängliga och ett elände. Här talar han om i verserna 4-11. När han haft allting, men vers 11, när jag såg på allt som mina händer hade gjort och den möda jag lagt ner. Han talar om alla rikedomar, egendomar, alla hus han byggt, alla skatter han samlat, alla djur, kvinnor han hade. När jag såg på allt som mina händer hade gjort och på den möda jag lagt ner, då var allt förgängligt och ett jagande efter vind. Det finns inget att vinna under solen. Rikedomar är förgängliga och ett elände. Den som vill samla rikedomar, han får aldrig nog. De leder ingen vart. Man vill bara ha mer och mer rikedomar. Det talar om i, om man ser i lite längre fram i boken, kapitel 5. Verserna 9-14. Den som älskar pengar blir inte mätt på pengar, och den som älskar rikedom får aldrig nog. Också det är förgängligt. När ägodelarna förökas är det fler som förbrukar dem. Vilken nytta har ägaren av den utom att få se dem med ögonen? Ljuv är arbetarens sömn, han må ha lite eller mycket att äta, men den rikes överflöd ger honom ingen ro att sova. Ett svårt elände har jag sett under solen, rikedom som sparats till skada för sin ägare och sedan förloras förmögenheten i en olycka. Har ägaren en son får han ingenting. Lika naken som han kommer ur moderlivet måste han gå bort igen. För sitt slit får han inget att ta med sig.
Också det är ett svårt elände. Han ska gå bort som han kom. Vad vinner den som mördar sig för vinden? I alla sina dagar äter han i mörker med mycket oro, sjukdom och besvikelse. Rikedomar är förgängliga, ett elände. Man får aldrig nog av rikedomar. Och rikedomar garanterar ingenting. Och man är inte garanterad att ha kvar det. Man kan förlora allting. Läser 6, kapitel 6. Det finns ett elände som jag sett under solen och det vilar tungt på människa. Det är när Gud ger rikedom, skatter och ära åt någon så att han inte saknar något av allt han önskar sig. Men sedan ger Gud honom inte möjlighet att njuta av det, utan låter en främling göra det. Det är förgänglighet och en svår plåga. Och så längre fram, går inte alla ändå till en och samma plats? Alla människors möda är för hennes mun, ändå blir själen inte mättad. Så rikedomarna är också förgängliga. Människan, skapelsen är förgänglig. Människan är förgänglig. Allt människan gör är förgängligt. Allt hon vet, kunskap är förgängligt. Vishet är förgängligt. Rikedomar är förgängligt. Ingenting kan hindra oss från att dö. Alla ska dö till slut. Döden är oundviklig. Kapitel 9 och 1-3. Allt detta har jag grubblat på, allt detta har jag prövat. Att de rättfärdiga och de visa och deras gärningar är i Guds hand. Kärlek eller hat, ingen människa vet vad som ligger framför henne. Allt händer lika för alla, för den rättfärdige och den ogudaktige. För den gode, den rene och den orene. För den som offrar och den som inte offrar. Det går den gode som det går syndaren. Den som svär en ed liksom den som skyr eden. Detta är något ont i allt som händer under solen, att det går alla lika. Och människornas hjärtan är fulla av ondska, av dårskap är deras hjärtan så länge de lever, och sedan går de ner bland de döda. Så döden är alltså oundviklig. Människan är förgänglig. Allt hon kan göra och veta och ha kan inte hjälpa henne mot hennes förgänglighet. Hon kommer oundvikligen att dö. Eftersom människan är förgänglig kan hon av naturen inte undgå döden. Och eftersom hon är förgänglig är allt hon gör förgängligt, som sagt. Och det som är förgängligt hjälper inte mot döden. Vishet hjälper inte. Vishet är bra. Erkänner predikaren, vishet är bra. Men det hjälper inte mot döden. Den vise dör likadant som dåren. Kapitel 2 och 14. Den vise har ögon i sitt huvud medan dåren vandrar i mörker. Alltså vishet är bättre än dårskap, det är bra att vara vis. Men jag märkte att samma öde drabbade de båda. Då sa jag i mitt hjärta, det som drabbar dåren ska drabba mig också. Vad har jag då för nytta av all min vishet? Och jag sa i mitt hjärta också, det är förgängligt. För varken den vise eller dåren minns man för evigt. I kommande dagar är båda snart glömda. Och hur dör den vise som dåren? Så hur bra visheten än är så hjälper den inte mot döden. Dåren dör och den vise dör. Alla ska dö. Mödan hjälper inte. Paradoxalt nog så säger predikaren att möda och arbete är någonting man ska glädja sig åt i det här livet.
Man ska glädja sig i sitt arbete. Men inget arbete eller verk eller gärningar man kan göra hindrar döden till slut att komma. Rikedom hjälper inte heller. Rikedom är förgängligt. Rikedom är inte dåligt. När Gud ger rikedomar och även möjligheten att njuta av dem så är det en gåva från Gud, säger också predikaren. Men döden kan inte hindras. Rikedomar kan inte skydda dig mot döden eller hindra dig från att dö. Så Gud ska döma alla människor. Allt är förgängligt, människan är förgänglig. Alla människor ska dö. Det här livet är en prövotid för människan. Och det är den tredje delen här. Att livet är en prövotid. Allt har sin tid, ser vi i kapitel 3. Allt har sin tid. Det finns en tid för allt som sker under himlen. En tid att födas och en tid att dö. En tid att plantera och en tid att rycka upp det planterade. En tid att dräpa och en tid att hela. En tid att riva ner och en tid att bygga upp. En tid att gråta och en tid att skratta. En tid att sörja och en tid att dansa. En tid att kasta bort stenar och en tid att samla stenar. En tid att ta i famn och en tid att avstå från famntag. En tid att söka upp och en tid att tappa bort. En tid att förvara och en tid att kasta bort. En tid att riva sönder och en tid att sy ihop. En tid att tiga och en tid att tala. En tid att älska och en tid att hata. En tid för krig och en tid för fred. Allt har sin tid. Och det här livet har sin tid. I det här livet har vi tid för möda och glädje. Gud har gett möda åt människors barn, gjort allt skönt i sin tid och lagt evigheten i deras hjärtan. Det bästa för människan är att vara glad och att göra gott. Det är en Guds gåva att äta, dricka och finna glädje i sin möda. Men människorna kan inte förstå Guds verk från början till slut eftersom verken, Guds verk är eviga. Och det här har Gud bestämt för att man ska frukta honom. Så i det här livet ska människan få möda och glädje. Men också prövas av Gud och de ska se sin förgänglighet, synd och dödlighet. Ser man också i vers 3 och 16 till 22. Eller vers 18, 3 och 18. Det finns en tid för allt som sker och allt som görs. Jag tänkte det sker för människornas skull, för att Gud ska pröva dem och för att se att de i sig själva är som djuren. Det går ju människors barn som det går djuren. Det går dem alla lika. Den enes död är som den andres. Alla har samma livsande. Människan har inte mer att komma med än djuren. Allt är förgängligt. Alla går till en och samma plats. Alla har kommit av jord och vänder åter till jord. Vem vet om människans ande stiger uppåt eller som djurens ande går ner till jorden. Jag såg att inget är bättre för människan än att hon har glädje i sin gärning, för det är hennes del. För vem kan låta henne se det som ska ske efter henne? Det som ska ske efter henne är att Gud ska döma henne. Tre och 17 igen. Då tänkte jag, både den rättfärdige och den ogudaktige ska Gud döma. Det finns en tid för allt som sker och allt som görs. Så människan är förgänglig, alla ska dö. Livet är en prövotid, vi ska se våran förgänglighet.
att vi ska dö och att Gud ska döma oss. Och tillämpningen då av det faktum att Gud ska döma, det säger boken själv, är att man ska frukta Gud och hålla hans bud. Han säger njut och gläd dig för all del. Det är gåvor från Gud, oförtjänta gåvor från Gud. Men var medveten om din förgänglighet, att du ska dö. Att all vishet och kunskap du kan få till dig är förgänglig och hjälper inte mot döden och hindrar inte döden. Alla nöjen, alla glädje du kan skaffa dig är förgängliga och kommer inte att hindra dig från att dö en gång. Allt ditt arbete, allt ditt slit, all din möda är förgänglig. Du kan finna glädje i den, hålla dig levande för en stund. Det ska du göra. Men till slut kommer du dö och inget av ditt arbete kommer att hindra dig från att dö till slut. Rikedomar och pengar, inte fel i sig, men förgängliga. Du kommer aldrig bli mätt om du vill söka rikedomar eller pengar. Du kommer bara vara nervös att förlora dem, och du kan förlora dem. Och de kommer till slut inte att hjälpa dig från att ligga där i kistan. Du kan inte undvika döden. Så frukta Gud och håll hans bud. Medan du lever och njuter av livet inom tillåtenhetens ramar, se att ditt liv är förgängligt, men glädje över livet, över den tid du har i livet. Men håll hans bud under allt detta. Och tänk, för du ska komma ihåg att Gud till slut ska döma dig. Du kommer att dö. Gud kommer att döma dig. Så vad är det då som kan hjälpa oss mot det här? Predikaren visar oss vårt problem. Vi är förgängliga. Vi kommer att dö. Vi kommer att dömas. Och vi har sett att inget, vad vi än gör, kan hjälpa oss. Vi kan inte bli hindrade från att dö. Vi kan inte hindra döden från att ta oss till slut. Och vi kan inte hindra domen som Gud har fastställt en tid för. Vi har problem, säger predikaren, och även Jesus säger att vi har problem. Jesus säger i Matteus 6 och 19. Mycket av vad Jesus säger, det ekar vidare av predikaren. När man läser predikaren och läser Jesus ser man att Jesus ekar vidare vad predikaren säger i mycket. Jesus säger i Matteus 6 och 19. Samla inte skatter på jorden där rost och mal förstör och där tjuvar bryts in och stjäl. Skatter på jorden förstörs av rost och mal eller stjäls av tjuvar. Rikedomar, skatter är förgängliga. Han säger i Matteus 6 och 27. Vem av er kan med sitt bekymmer lägga till en enda aln till sin livslängd? All människans möda kan inte förlänga hennes liv. Människan kan inte undgå döden. Gud har bestämt en särskild tid, din livstid, då du ska leva, och du kan inte med en enda, hur mycket bekymmer du än lägger till, så kan du inte lägga till en aln eller en meter eller halv meter till ditt liv.
Jesus säger också i Matteus 6:33-34 att var dag har nog av sin egen plåga. Samma som predikaren säger. Jesus säger Matteus 24:35, himmel och jord ska förgå. Allt är förgängligt. Säger Johannes 6:27, arbeta inte för den mat som tar slut, utan för den mat som varar och ger evigt liv och som människosonen ska ge er. Maten tar slut. Du är mätt för en stund, men den tar slut. Du är inte mätt för evigt. Och ger dig inte evigt liv, men Jesus ger evigt liv. Jesus säger i Lukas 9:25, vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men förlorar sitt liv eller själv går förlorad? Man kan alltså vinna hela världen, men ändå, det hjälper inte. Att äga hela världen hjälper inte mot förgängligheten och att gå förlorad. Det Salomo ger i sina ord i predikaren är ändå bara skuggan av verkligheten. Jesus sa själv att han är större än Salomo i Matteus 12:42. Drottningen av söderlandet kom från jordens yttersta gränser för att lyssna till Salomos vishet. Och se, här är mer än Salomo. Jesus syftar på sig själv, alltså att han är mer än Salomo. Salomo var Davids son, men Jesus var ännu mer Davids son. Det var han som luftet egentligen gällde. Salomo var den visaste kungen dittills när han levt. Ända fram till Jesus som är Gud och oändligt vis. Salomo undervisade alltid folket, står det i predikaren 12:9. Och det gjorde Jesus också, han undervisade ständigt. Och Jesus sa, kom till mig alla ni som arbetar och bär på tunga bördor så ska jag ge er vila. Predikaren 6:7 säger, all människans möda är för hennes mun, ändå blir själen inte mättad. Jesus säger i Johannes 6, jag är livets bröd, den som kommer till mig ska aldrig hungra och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Jag är det bröd som ger liv, det bröd som har kommit ner från himlen. Den som äter av det brödet ska leva i evighet och brödet jag ger är mitt kött för att världen ska leva. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Människan är förgänglig, men Jesus är inte förgänglig. Jesus är oförgänglig. Jag ska läsa Hebreerbrevet 7. Eller från Hebreerbrevet 7 och 23-28. Som visar att människor är förgängliga men inte Jesus. Jesus är oförgänglig. Hebreerbrevet 7 och 23-28. De andra prästerna har blivit fler och fler därför att döden hindrade dem från att stå kvar i sin tjänst. Alltså, människorna är dödliga. Men Jesus lever för evigt och därför har han ett prästämbete som är för evigt. Därför kan han också helt och fullt frälsa dem som kommer till Gud genom honom eftersom han alltid lever för att vädja för deras sak. Det var en sådan överste präst vi behövde, en som är helig, oskyldig, obefläckad, skild från syndare och upphöjd över himlarna.
Han måste inte bära fram offer varje dag som de andra överste prästerna. Först för sina egna synder och sedan för folkets. Det gjorde han en gång för alla när han offrade sig själv. Lagen insätter svaga människor som överste präster, men ordet som bekräftades med ed och kom efter lagen insätter sonen som är fullkomlig för evigt. Jesus själv är oförgänglig medan människor är förgängliga. Människor kan inte hjälpa sig själva för de är förgängliga. Vi är förgängliga. Men Jesus är oförgänglig. Jesu vishet är oförgänglig. Hans vishet är större än Salomos förgängliga vishet. Eller människors förgängliga vishet. Guds dårskap är visare än människors vishet. Jesu verk är oförgängligt. Människans möda och arbete och allt hon gör är förgängligt. Och kan inte hjälpa henne hindra döden och domen. Men Jesu verk är oförgängligt. Hans död, hans liv, hans död, hans uppståndelse är tillräckligt för att frälsa oss från dödens makt och från domen och kan ge oss evigt liv. Mänsklig, världslig rikedom är förgänglig, men Jesu rikedomar är oförgängliga. Och de är förvarade i himlen, där varken tjuvar, mask eller mal förstör, utan i himlen. Och vi troende är medarvingar till det arv som finns förvarat åt oss i himlen. Hans outgrundliga rikedom. Så predikarens bok är inte jordisk filosofi, utan gudomlig vishet. Det predikaren säger stämmer med Jesu undervisning. Och Jesus är större än Salomo. Och Salomo, han säger att allt det här han sagt och alla ordspråk och visdomsord som han någonsin kommit fram till, det kommer från en och samma herde. Om vi tittar i predikaren igen. Predikaren kapitel 12, vers 11. Här säger Salomo: de visas ord är som uddar, som indrivna spikar är deras samlade tänkespråk. De är gåvor från en och samma herde. Och denna herde är Jesus, som gav sitt liv för fåren när han spikades upp på korset. Predikaren talar om vikten av att tänka på döden och domen och att förbereda sig inför det genom att frukta Gud. Och det gör vi genom att omvända dig och förtrösta på Jesus. Inse att du är förgänglig. Dina verk är förgängliga. Alla dina gärningar, ditt arbete är förgängligt. Din vishet, hur smart du än tycker att du är, så är det förgängligt. Dina rikedomar, om du kan skaffa dig det, är förgängliga. De kan inte hjälpa dig. Du vet att du har syndat. Du har brutit Guds bud. Du har inte hållit hans bud. Och därför kommer han att döma dig. Så du bereder dig på döden och evigheten genom att omvända dig från din synd och förtrösta på Jesus som dog i syndares ställe, vars verk är oförgängligt, som själv är oförgänglig, som själv är Gud. Och har din ultimata glädje i Jesus. Ät och drick och var glad i detta liv, men ät och drick av Jesus och ha din ultimata glädje i honom. Jesus är den enda som för evigt kan mätta din själ.
Så du bereder dig på döden och evigheten, inte genom dina egna gärningar eller vishet, utan genom att se och omvända dig, se din synd och vänd dig till Jesus, den enda som kan frälsa från dödens makt och från domen. Så till slut, vi vet att predikarens skrevs av Salomo, men hans predikarens egentliga författare är Jesus, då hans ande inspirerade Salomo att skriva. Jesus är heden som all vishet kommer ifrån. Mänsklig vishet är förgänglig, men Guds dårskap är visare än människors. Jesu vishet, verk och rikedom är oförgänglig och hans ord består för evigt. Frukta Gud och håll hans bud. Gud ska föra fram alla gärningar i domen, både gott och ont. De som insett sin förgänglighet och synd, att de inte är någonting och inte kan göra någonting, som omvänt sig och förtröstat på Jesu död och uppståndelse, de hör till de utvalda skara och får evigt liv.